och välkomna till Mytfakta. Idag ska vi tillbaka till 1100-talet, en tid då kristendomen på allvar fått fäste i Norden. Och på den här platsen, som fortfarande kallades Uppsala, så byggs det en domkyrka. Men inte kyrkan vi ska prata om idag, utan vi ska reda ut vad som är sant eller falskt om Sveriges nationalhelgon, Erik den Helige, och hans liv, och vad det har för koppling till den här platsen. Häng med in! Här står jag nu i gamla Uppsala kyrka. Idag är det en församlingskyrka, men när den invigdes år 1164 som domkyrka så var den mer än dubbelt så stor mot vad den är idag. Under sin tid som domkyrka så huserade den här platsen Eriks kvarlevor. Han begravdes här, men relikerna togs upp på 1200-talet och lades i ett relikskrin. Men nu ska vi backa bandet lite grann. För innan helgonkungen Sankt Erik så fanns där en man av kött och blod. Och hans namn var Erik Gedvardsson. Väldigt lite är känt om Eriks barndom, men han föds troligtvis någon gång på 1120-talet. Även hans härkomst är lite osäker, men hans föräldrar hette förmodligen Cecilia och Gedvard. Han gifte sig och hans hustru hette Kristina, och hon sägs ha kopplingar till de norska och danska kungaätterna. Och hon sägs också vara ättling till kung Inge den äldre. Sverige som politisk enhet var ingen självklarhet under 1100-talet. Och det var vanligt att flera personer som styrde olika områden gjorde anspråk på tronen samtidigt. Erik erkänns 1158 som kung i Götaland. Och troligtvis så är han jarl eller kung här i Svealand under ungefär samma tid. Men att behålla greppet om den omstridda tronen skulle komma att kosta honom livet. Den 18 maj 1160 så går han på gudstjänst i en kyrka i Östra Aros, alltså nuvarande Uppsala. Många brukar tro att det var den här kyrkan. Jag står nu inne i centrala Uppsala vid Helga Trefaldighets kyrka, som ligger bara ett stenkast bort från Uppsala domkyrka. Men den här stenkyrkan byggdes först på 1200-talet, alltså efter Eriks död. Men här har funnits en tidigare träkyrka, och det kan ha varit här som Erik var på mässan. I kyrkan satt alltså Erik och lyssnade till prästens predikan när bud kom att den danske prinsen Magnus Henriksson, som gjorde anspråk på den svenska tronen, hade anlänt till stadens portar. Men istället för att söka sig till säkerhet valde Erik att stanna och lyssna färdigt på predikan. Han gjorde korstecknet, gick ut och mötte fienden. Väl utanför anfölls han och halshuggs av Magnus och hans män. Men där kungens kropp landade sägs det att en källa ska ha runnit upp. Uppgifterna om vad som hände i och utanför kyrkan samt en mängd mirakel kopplade till Erik skrevs ner i Erikslegenden, som skrevs med det tydliga syftet att lansera Erik som helgonkung efter hans död. Men är något av det sant? En del av detaljerna är tveksamma. Det finns indikationer på att
själva konfrontationen och halshuggningen kanske inte skedde på samma plats. Men sättet som Erik dödades på verkar stämma. För några år sedan öppnades relikskrinet där hans kvarlevor fanns, så finns här inne i domkyrkan. Och osteologer kunde analysera och undersöka skelettmaterialet. Resultatet gjorde ändå forskarna relativt säkra på att det faktiskt är Eriks ben som finns i relikskrinet. Dateringarna stämmer väl in på Eriks död år 1160. Och alla 24 bendelar, utom ett extra skenben, verkar tillhört samma individ. En man som dog i 35-40-årsåldern. Analyser på bentätheten visar också att han har fått bra kost och gott om motion. Genomgången av benen visar att han redan innan han halshuggs framifrån har blivit attackerad framförallt på lårbenen och smalbenen med vassa vapen. Troligtvis är det flera angripare. Allt detta stämmer väl in på Erikslegenden, där det står att kungen fälldes till marken och fick motta flera hugg innan han till slut halshuggs. Krönikan om Eriks bravader slog stort i Sverige. Han dyrkades som helgon och här i Uppland var kulten kring honom stor under hela medeltiden. Efter att hans reliker flyttat härifrån in till nya ärkebiskopsstaden i slutet av 1200-talet så börjar en process att man varje år på hans dödsdag den 18 maj så tar man hans relikskrin och går från Uppsala ut hit till Gamla Uppsala. Och det blev till slut en pilgrimsled. Och det är den vi går på här. Eriksleden. Det var allt för den här gången. Tack för att du tittat på Mytfakta. Hejdå! Vänta, vänta! Korset som sitter på skyltarna till Eriksleden är samma kors som finns på runstenen i kyrkan här i Gamla Uppsala. Och just den runstenen har vi gjort ett annat avsnitt om i Mytfakta. Titta in det!